Slut? Ja. Vi fick till först i traven och så. Vi passar vänster. Ja, det är bra. Det är bra att komma igång så att du känner att du snarare kan bromsa. Jag sätter. Så, ja. Rätt. Ja, men då kan du fatta vänsterhjulet på valfri istället. Ja, driv nu också med vänster. Rätt. Jaha. Det är du. Högerkant, plocka lite höger direkt. Ja, rätt upp dig. Så, ja. Ja, bra. Höger, plocka lite höger. Duktigt, så. Nu är det mycket rundare och lugnare. Bra. I höger. Och vänd, i höger. Bra, så. Duktigt. Bra, kusin. Okej, vi kan bryta av. Jag tycker vi tar höger en gång till innan hon blir för trött. Duktigt. Men du ser, här i vänster där börjar hon ju nu. Och kommer tillbaka. Ja, där blir det ju riktigt bra nu. Så ja, då byter du varv. Men innan du ens tänker på att fatta högergrupp, du måste verkligen känna att hon tar den höger. Ja, så toppen. Den fick jag på, det är ju jättefin. Så följer du och sen när det känns bra fattar du höger galopp igen. Ja. Bra så, nu behåll den kontakten i handen. Nej, långt undan. Ja, hon är faktiskt så pass stark så att hon kan runda sig en halv där. Kan man bocka så kan man. Oj då. Ja, vi fram. En liten busig tjej. Så, jag har kontakt. Bra, Kristin. Mycket bättre än förut. Nej, den är höger, kom hit. Sträck upp din yttertid. Ja. Sträck upp den som du gör i vänstergaloppen. Bra. Rätt. Ja, byter igen. Tänk att du vänder lite mer för din ytterkänkel igen, Kristin. Inte sladda i hörnet här. Ta med dig vänstersidan nu när du vänder. Vänd och så vänder du snett igen och vänd. Så ja! Och då är det alla här. Bra! Duktig Kristin, det här är fint.
så byter du tillbaka till höger en gång till. Här är jag fick så mycket nästan. Det är bra. Bra, nu svängde du rätt i scenen. Vad duktigt. Ja, höger skänkel. Bra, mycket bättre.